Draw! Hey! Hey!
that's... Kom igen Johan! Kom igen Johan! Motståndare. Han har mer teknik, den andra. Hur länge räckvidd också? Hur länge? Ja, det är tagit på sig skydden eller? Är han där borta i rött? Ja. Nej, det är den annan. Det är hur han ska slå sig, tror jag. Jag vet inte bort honom, han är säkert där inne och varm ut. Ja. Du kommer att lämna ringen. Tror jag att det är han som läser. Alltså, inte som läser som slås, men nästa är om våras. Det är sådär med svart jacka på. Synlig. Synlig. Han har ju vita byxor på. Han går ju ner. Ja, det är det. Thank you.
Mm.